och välkomna till Emmas höskola. Idag ska vi lära oss hur man packar en höpåse. Och till min hjälp så har jag experterna Ida och Lovisa. Välkomna in, tjejer! Hej! Här har vi då Ida och vi har Lovisa. Kan ni nu visa hur man packar en höpåse? Ja. Kom igen! Ja. Lite mer action vill jag se här nu. Du ska gå undan. Ja. För att när man är i ett stall, då har man ofta bråttom. Man måste skynda. Skynda, skynda! Kom igen! Action! Skynda! Kom igen! Måste vi skynda? Ja, skynda! Kom igen! Skynda! Kom igen! Skynda dig då! Och så är det bra om man hjälps åt. Det ska vara teamwork. Ja, kom igen! Så! Ta det och så går vi in i boxen. Då ser man nu här att de har skyddsutrustning. Perfekt! Och så går vi in i boxen. Nej, stopp, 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 stopp! Det här går ju inte. Det blir hö överallt. Kolla hur det ser ut. Det här går inte. Vi måste ha en höpåse. Vad är det? Jag ser en höpåse. Det ligger en där. Vad är en höpåse? Där. Det är en höpåse. Ida hämtar den. Ja, där. Där. Så man lägger. Så. Nej. Det är en kratta. Det är en kratta. Det går inte. Nej. Det ska vara påsen. Den. Med hästen på. Den, ja. Den. Så, ja. Så ska man lägga här. Oj då. Men det går att använda ändå. Man kan silvertejpa. Det blir jättebra. Så. Nu fel, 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 fel. Det ska ju vara i påsen, inte på. Men det här, nej, vänd på, måste lära dig. Vänd på den. Så ja, och så håller du i den, du öppnar upp den och lägger i hög. Nej, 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 fel, fel, fel. Det är inte jobbigt. Oj, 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 inte bråka tjejer, inte bråka. Så ja, Lovisa kan, hon vet. Hon har gjort det här förut. Ida är lite nybörjare. Nej, det är jag inte. Okej. Okay. Sådär är jag. Nu. Så är jag. Oh. Skit också. Nej. Hur så kan man också man göra. Du fattar ingenting. Det är du som klarar. Wow, nu har det spårat ur här. Det har spårat ur. Men vart är höpåsen, tjejer? Va? Var är höpåsen? Den var ju där borta. Här. Vilken höpåse? Vart är den? Där är den. Ni höll ju på och packade den. Och så försvann den bara. Vart är den? Vart är höpåsen? Vart är den? Vi ser den inte. Vart är den? Ja, jag vet inte. Var är den? Va? Där. Den står där. Åh, det är så man packar den. Men är det 5 kilo i den? Vi måste kolla om det är 5 kilo i den. Ni kan ju det där. Kan vi väga den? Den är väldigt trasig den här. Oj, vi får bära försiktigt. Kan ni bära tillsammans? Försiktigt. Hjälp så. Visa nu hur man gör. Så. Så ja. Bra. Nu går vi. Oj, oj. Det gick inte så bra. Lovisa! Det kan bli fel ibland, men det gör ingenting. Exakt. Nu kör vi. Nu kör vi. På riktigt. Bra. Kolla vad bra. Det där är bra. Hon ser ingenting. Teamwork. Teamwork, tjejer. Teamwork. Så ja. Nu ska vi då väga. Oj, oj, oj. Ta väl lugnt, tjejer. De är lite våldsamma de här, men de får vara det. Det går bra. Det kommer att lugna sig. Nu kollar vi då. Vi behöver lite till. Pitta lite. Det där, ja. Det där lilla var det. Kolla. Nej. Nej, nu blir det för mycket. Och det är så man packar en höpåse. Jag tackar för er medverkan. Så ses vi snart igen. Hej då! Hej då! Filma lite. Hallå! Jag fattar. Hej och välkomna till Emmas höskola. Idag ska vi lära oss hur man packar. Nej, vi tar om. Hej och välkomna till Emmas höskola. Nu! Nu. Nej, det är det ska ju låta. Det måste bli rätt nu. Pausa då. Men, ja.